Hallå, det är Sannas boysofficer. Och jag ska inte bevisa för mycket. Men ni som såg livestreamen, de vet ju vad som har hänt. Men ni som inte såg den, BAME! House is upgrade. Huset är uppgraderat. Inklusive att jag delat upp alla saker i ordningssystem. Så att jag har gjort ett rum här som såg ut, ser ut så här, med lite sättningar uppe och fens utåt här. Och det är nice, det är nice. Och tack för allt hjälp. Ni var inte med inne på servern, så ni bara undrar de som hjälpte till. Men de var med under livestream. Så idag så ska vi bygga på här på kanterna. Och vi ska inte bygga till det huset, alltså vi ska bygga ett annat hus här. Anledningen till det, jag ska bara stänga av ljudet nu, tänkte jag, för att... Ja, annars blir det jättejobbigt att höra på allt snö, skottande eller vad man nu ska säga. Så att... Vi ska inte bli ett sånt långt avsnitt den här gången. Alltså inte för att de brukar vara så långa avsnitten, men... Jag skulle bara visa det. Och visa vad jag kommer bygga nya huset. Och så kanske börja lite på det. Eller nej. Okej, men det var det huset jag kommer bygga. Vi ses nästa avsnitt. Det var väldigt kort. Men